kör vi igång med lite vloggande då. Det kommer inte bli så mycket vloggande. Det kommer bli mest bara träning, tips och ja, lite blandat bara. Men nu är det i alla fall lördag. Har tagit den första sovmorgon på 18 veckor kanske. Det var väldigt skönt. Sov jag lite grann. Vaknade i 6 och käkade frulle som vanligt, men sen efter det så har vi bara legat och slappat och tagit det lugnt. Så nu är klockan 10:30 och vi ska iväg till Askersund, Volym fitness och träna. Så häng på. Är du färdig?